Kongressombud, innan vi kör igång med de första formalia punkterna så vill jag faktiskt introducera en gäst. Ja, vem kan det här nu vara kanske ni sitter och tänker. Ja, det här är en person som har tagit ansvar för Sverige och lett oss genom flera allvarliga kriser under några av de mest turbulenta åren i modern tid. En person med ett bultande rött hjärta för oss i SSU. Med oss live, men digitalt, har vi SSU-aren, Socialdemokraternas partiledare och Sveriges statsminister. Jag vill att vi ger en varm och digital applåd till Stefan Löfven. Välkommen till vår kongress. Tack så hemskt mycket för det, Filip. Kära Filip, kära SSU-are och kära SSU. Jag antar att några av er som är med nu här och lyssnar kanske har varit på flera kongresser. För några är säkert den första kongressen. Oavsett vilket så är nog ändå det här för alla den första helt digitala kongressen som ni är med på. Och jag är helt övertygad om att det här kommer att bli en fantastisk kongress oavsett just de omständigheterna att ni inte kan träffas fysiskt. Men jag vill också ha sagt att jag saknar er så mycket. Jag saknar att få träffa er. Därför att när jag träffar SSU-are, då fylls jag av energi. Och då så är det också så att jag får nya perspektiv, många perspektiv på hur vi ska bygga vårt samhälle starkare. Så jag längtar verkligen till den dagen igen. Jag tror att ni deltar här på kongressen därför att ni en gång i livet insåg att en annan värld behövs och en annan värld är möjlig. Och jag minns mycket väl mitt egna politiska uppvaknande. Sundersta Folkets hus heter ett Folkets hus som ligger knappt 100 meter ifrån mitt barndomshem. Och här visades, jag tror det var 1970, en film som heter Ådalen 31. En filmatisering om de fruktansvärda skotten där fem arbetare dödades av militära vapen i Ådalen för 90 år sedan. Den här filmen visade hur fruktansvärt illa arbetare behandlades. Och jag hade sedan tidigare drivits av en vilja att skapa förändring. Och den här filmen, den gjorde att jag blev än mer medveten om klassamhället. Och jag insåg också att den enda möjligheten till riktig förändring är att hålla ihop. Och det var sedermera också i just Sundersta Folkets hus där jag hade förmånen att få vara med och bilda Botio SSU-klubb. På liknande sätt har det varit många som har fått ett politiskt uppvaknande under en pandemi som vi har genomlevt och genomgår fortfarande. Därför att den här pandemin den har blottlagt både styrkor och svagheter i vårt samhälle. Och var det inte uppenbart tidigare så blev det uppenbart under pandemin. Vi är alla beroende av varann. Och det är också så med de svagheter som jag sett, att det blev uppenbart, vi ska inte tillbaks till hur samhället var före pandemin. Vi ska bygga ett ännu starkare samhälle. Kära vänner, jag vill läsa en dikt för er. Den är skriven av Werner Aspenström och den går så här. Din värld är din och du kan forma henne. Om tröstlösheten griper dig så vet. Din unga vilja är ett gyllene spänne mellan dröm och verklighet. Alla dessa ting du ska förvalta och dessa 100 riken som finns till kan du förändra och gestalta som du vill. Slut på citatet. Kära SSU, motståndet mot våra idéer om jämlikhet och frihet, människovärde och jämställdhet, det är starkt. Men ni har alla möjligheter att bygga det samhälle som ni drömmer om. Socialdemokratin och arbetarrörelsen ledde en gång Sverige bort ifrån fattigdom för att bli faktiskt ett av världens mest framgångsrika länder. Och vi gjorde det trots högerns mycket, mycket kraftiga motstånd. När vi tillträdde 2014, när regeringen jag leder, ja då gjorde vi det efter 8 år med borgerligt styre. Och då fick vi börja igen och göra omtag och styra rätt. På rätt riktning på landet och vi har mycket att vara stolta över.
Exempelvis har vi vänt kunskapsutvecklingen nu till det positivt i skolan. Inte klara, men det är rätt riktning. Det är fler som är i arbete när vi tillträdde. Fler behöver komma i arbete, men det är rätt riktning. Vi har byggt rekordmånga bostäder, bygger nu rekordmånga bostäder. Det räcker inte, men det är rätt riktning. Vi har historiska satsningar på klimatet. Vi måste göra mer, men det är rätt riktning. Utmaningarna består och vi socialdemokrater ska nu återigen göra något riktigt historiskt och stort. Nu ska vi ta Sverige framåt med en grön, trygg och jämlik samhällsbygge. Och där var och en av oss är en del av gemenskap, trygghet och frihet. Kära SSU-ani är därmed, och det är viktigt för er att veta, ni är en del av en historisk rörelse som rotar sig i övertygelsen om att alltid, alltid kämpa för ett bättre samhälle. Och det kan kännas hopplöst när man ser att klyftorna växer, högerextremismen växer, klimatkrisens konsekvenser breder ut sig. Jag vet och jag kan känna samma sak. Men då ska vi påminna oss om vad Anna Lind en gång sa, nämligen uppgivenheten är vår värsta fiende. Vår rörelse står aldrig stilla. Vi tror att hoppet och gemenskapen alltid är starkare än missmod och hopplöshet. Och vänner, när jag var 14 år, då fick jag mitt första jobb. Det var att röja sly i dikerna i trakten av där jag bodde på vägarna där i Ådalen i Sollefteå kommun i Ångermanland. Jag fick göra det med en röjkniv. Visst var det tufft, men jag tyckte om det. Därför att det gav mig självförtroende. Det går med frihet. Och det här har varenda ungdom rätt att känna. Och omvänt så är det ju så att framtidstron raseras när unga tvingas gå sysslolösa. Och det är därför vi nu, regering och parti, kraftsamlar för att pressa tillbaks arbetslösheten, särskilt bland våra unga. Och vägen till arbete, den går via utbildning. Naturligtvis vår skola, den ordinarie skola, men också kunskapslyftet. Det är vägen till jobb med utbildning, inte fattigdom. Och det kunskapslyftet nu som är regeringens enorma satsning på vuxenutbildning på alla nivåer. Och genom utbyggnaden nu som är gjort så är det totalt antal utbildningsplatser uppe i 450 000 runt om i vårt land. Det är så människor kan vidareutbilda sig eller byta bana om man vill eller måste göra det. Vi har också infört extra tjänster så att unga kan få meningsfulla arbetsuppgifter med kollektivavtalsenlig lön. Och vi gör särskilda satsningar på sommarjobb. Men vi behöver göra ännu mer och mer ska göras. Och det trösterika är att det finns så mycket jobb som behöver göras i vårt samhälle. Vi behöver fler lärare, barnskötare, undersköterskor, busschaufförer, industriarbetare, you name it. Så en sak ska ni veta. Sverige behöver och kommer att behöva er unga för att vi ska kunna bygga vårt samhälle ännu starkare. Men när två barn blev skottskadade när de lekte på sin lekplats där de bodde och bor. Barnens rätt till trygghet kommer alltid att vara en av mina främsta prioriteringar. Både som medmänniska och som politiker. Jag är förbannad över att människor tvingas leva i den rädsla som de här gängkriminella sprider. Föräldrar vågar inte låta sina barn leka på gården. Föräldrar är förtvivlade i sin oro över att just deras barn också ska dras med i gängkriminalitet. Att bekämpa mäns våld mot kvinnor och den här grova bekämpa den grova gängkriminaliteten, det är två prioriterade områden. Vad gäller kriminalpolitik. Den här gängkriminaliteten har vuxit fram under decennier och därför så försvinner den inte över natt. Också polisen säger ju att det krävs rejäla polisiära insatser lika mycket som det krävs en stark skola, en stark socialtjänst. Så det räcker inte med det ena eller det andra. Därför har regeringen tre prioriteringar för att bekämpa gängbrottsligheten. 1.
kompromisslösa mot de här gängen. Det är därför vi behöver fler poliser med bättre verktyg, skärpta straff. 2. Vi ska se till att inte en skattekrona ska gå till gängkriminella. 3. Vi ska bryta nyrekryteringen. Idag är det så att även om en gängkriminell åker i fängelse så står det ofta någon annan på tur och vill ta över. Vi måste bryta det tillflödet. Nu börjar det enträgna arbete som vi har gjort under flera år här börja ge resultat. Missförstå mig inte. Vi är långt, långt ifrån framme. Men vi börjar se några ljusningar. Och nu ökar vi därför takten ytterligare. Och vi ska komma ihåg att samhället, vi samlade, är alltid, alltid starkare än gängen. Men vi måste också ta kampen mot knarket. Vi ser när både överklass och medelklass handlar knark och partyknarkar. Då bidrar de till de här gängens inkomster. Då bidrar de till gängkonflikter. Och då bidrar de också till fler dödade, inte minst oskyldiga. Ju fler som använder droger, desto mer göds de här gängen. Bekämpa knarket. När arbetarrörelsen byggde ut folkhemmet, ja, då byggde vi ju inte en välfärd för rika och sen en annan välfärd för alla andra. Utan här byggdes en bra välfärd för alla. Och så är det ju på många sätt fortfarande i Sverige. Det är det som är den generella välfärden. Vi har alla rätt till. Samtidigt kan vi se att marknadifieringen här av välfärden och samhället i stort på många sätt vidgar klyftor. Och vi ses allt för ofta vi som människor, som konsumenter eller kunder, snarare än som medborgare. Och medborgare ses som lönsamma eller olönsamma, väljs eller väljs bort. Och vissa kallar till och med andra för belastning. Den här marknadslogiken, den blir absurd när den införs i välfärden. Svensk välfärd är fortfarande stark, men och det blev inte minst uppenbart under pandemin när sjukvården kunde bygga ut och utvecklas så som den gjorde. Men det blev också väldigt tydligt vilka revor vi har i vårt samhällsbygge. Och välfärden ska ju vara vårt lands stolthet. Välfärden ska finnas för dig och alla andra i vardag och i kris, och det oavsett i land, var i landet du bor. Men nu är det samtidigt så att skolan som ju ska kompensera för ojämlikhet, den vidgar ibland idag klyftor. Och medan vårdcentraler kanske lägger ner i fattiga områden, så slås det upp nya vårdcentraler i mer välbärgade områden. De här välfärdsbolagen förvandlar skattepengar till privata vinster. Det finns otaliga exempel på hur den här marknadslogiken har skadat och skadat vår välfärd. Och väljarna är ju väldigt tydliga, de vill ha bort det här marknadsexperimentet i välfärden. Och vi socialdemokrater skulle gladeligen sätta stopp för marknadsexperimentet i välfärden här och nu. Och vi gjorde ett försök att åtminstone begränsa vinsterna i välfärden under förra mandatperioden, men vi blev nedröstade i Sveriges riksdag. De borgerliga partierna håller emot. Är marknadsinslaget i svensk välfärd, det saknar motsvarighet faktiskt i jämförbara länder. Och vi menar att välfärden ska inte vara ett kassaskrin för välfärdskapitalister. Det är dags att ta tillbaks kontrollen över vårt gemensamma marknadsexperimentens tid i svensk välfärd ska vara och är förbi. Kära SSU-are, klimat. Katastroferna runt om i Europa och i världen är fruktansvärda. Översvämningar, extremhetta, skördar liv och skördar egendom. Klimatkrisen är vår tids ödesfråga och den är akut. Det här berör ju hela mänsklighetens existens. Klimatkrisen är på det sättet en framtidsfråga, men krisen är också här och nu. Sverige ska ha ledartröjan i den här klimatomställningen som hela världen ska göra. Och precis som när vi införde den sociala demokratin i Sverige, utbildning, bostäder, trygghetssystemen, precis på samma sätt har den här klimatomställningen nu en mycket, mycket stor dignitet.
Det här är ett enormt samhällsbygge som vi står mitt uppe i och som vi har framför oss. Vi ska visa omvärlden hur vi ställer om vårt samhälle och vi ska bli världens första fossilfria välfärdsnation. Vi ska göra det rättvist så att vi inte lämnar någon människa efter. Och vi ska fortsätta driva på för minskade utsläpp också globalt. Vi ska själv öka takten ytterligare. Och nu ser vi i Gällivare, i Boden, i Skellefteå så skapas nu den gröna nyindustrialiseringen som också skapar tusentals, tiotusentals nya jobb. Vi visar att det går att både pressa ner utsläppen och skapa nya jobb. Så klimatomställningen är en enorm möjlighet för Sverige, men framförallt så är ju det här vår plikt att rädda vår gemensamma planet. Ja, pandemier, klimatförändringarna, de två av våra största globala säkerhetshot. Det tredje, det är kärnvapen. Och vi behöver prata mer om just kärnvapen och nedrustning. Aldrig tidigare har så många haft ett finger på en avtryckarknapp. Så det är helt uppenbart att vi behöver en stark fredsrörelse idag för att försvara demokratin och möta ojämlikheten och också hantera klimatkrisen. Jag vill gärna se en fredsrörelse med SSU i spetsen och jag vill gärna stå där längst fram tillsammans med er. Jamil, Lene, Kevin, Bano. Det här är några av de ungdomar som mördades i den högerextrema terroristattacken på Utöya för 10 år sedan. Kvar lämnades föräldrar, syskon, släktingar, kompisar i den djupaste, djupaste sorg och förtvivlan. Det här terrordådet var ett politiskt angrepp. Ett angrepp på AUF, på det norska arbeiderpartiet, på norsk socialdemokrati och på socialdemokratin i hela världen. Ungdomarna mördades därför att de var socialdemokrater. De mördades för att de trodde på och stod upp för människovärdet, jämlikhet, solidaritet och frihet. Förra veckan så besökte jag Utöya. Det var naturligtvis tungt, men också fint och värdigt. Och jag är så full av beundran för AUF och deras sätt att hantera det. Samtidigt som man brottas med en bottenlös sorg så bygger man vidare på en rörelse och hopp. Och de har återtagit sin ö. De har återtagit sin framtid. De är bergfasta i sin övertygelse att fortsätta ta kampen för människovärdet. Och jag vet också och hörde hur mycket SSU betyder för AUF. Och det gör mig riktigt rörd att se hur syskonbanden mellan era två förbund är så starka. Och det är samma sak mellan Arbeiderpartiet och Socialdemokraterna. Och låt mig citera AUF-aren Helle Gannestad som sa så här efter terroristattacken. Om en man kan visa så mycket hat, tänk så mycket kärlek vi kan visa tillsammans. De här högerextrema idéer som låg bakom terrordådet, de lever och de växer. När vi säger att vi får aldrig glömma, då måste vi göra någonting av det löftet, inte bara säga. Och jag lovar att alltid, alltid bekämpa den vedervärdiga ideologi som låg bakom den här terroristattacken. Aldrig tiga, aldrig glömma. Jag vet att många av er är oroliga över utvecklingen i Europa och i världen och i Sverige. Det är jag också. Högern i Sverige, högern i Europa radikaliseras allt snabbare. För några år sedan så lovade Ulf Kristersson, en av de överlevande från förintelsen Hedefrid, att aldrig samarbeta med Sverigedemokraterna. Nu så sker det här samarbetet öppet.
Christer som säger att det är ingen större skillnad mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna. Sen säger han också att Sverigedemokraternas retorik har förändrats. Men det är inte Sverigedemokraterna som har förändrats. Det är Moderaterna som har förändrats. Och det är skrämmande att bevittna hur gränsen ständigt förflyttas. Vi får ofta höra varför är ni emot? Ni är bara emot Sverigedemokraterna. Vi är emot Sverigedemokraterna därför att vi är för någonting. Vi är för någonting som människor är stolta över i Sverige. Som människor älskar med Sverige. Vi är för välfärden. Vi är för demokratin. Vi är för det lika människovärdet. Och därför arbetar rörelsen alltid och varit fascismens främsta motståndare. Låt mig citera Olof Palme. Så här, citat. Därför ligger fördomarna alltid på lur, även i ett upplyst samhälle. Den kan blåsa ut i ett stickord, en obetänksam replik, en nedrighet i det lilla. Kanske menar den som handlar inte så illa, men för den som träffas kan det riva upp sår som aldrig läks. Slutcitat. När högern ständigt flyttar gränserna, då måste vi som tror på det lika människovärdet göra vår plikt. I oktober så bjuder regeringen in till Malmö internationella forum för hågkomst av förintelsen och för bekämpandet av antisemitism. Det här är en del i det arbete som regeringen vill göra för att bekämpa de fördomar som frodas i vårt samhälle idag. Det finns de som tror att hatet mot judar det hör dåtiden till det förgångna. Vi vill gärna tro att vi har lärt oss av historien. Men hatet mot judar det består och det växer i många grupper också i vårt samhälle idag. Och vi vet att vårt land, Sverige, är inte vaccinerat mot den utveckling som vi nu ser runt om i Europa. Det är judar, HBTQ-personer, andra grupper förtrycks och fria medier, fri akademi inskränks. Det vilar ett mycket tungt ansvar på de partier som nu öppet samarbetar med Sverigedemokraterna. Avslutningsvis, kära SSU-are, om ett år så är det val och sällan har skiljelinjerna varit så tydliga som nu. Sverige riskerar att få den mest högerkonservativa, den mest löntagarfientliga regeringen i modern tid, beroende av Sverigedemokraterna. Vi riskerar därmed en nedmonterad välfärd, urholkad demokrati och ökad splittring. Vi socialdemokrater vill istället stärka det som så många älskar med Sverige. Välfärden, friheten, gemenskapen. Vi ska hjälpa till med att rädda vår planet och vi ska ta de stora, stora stegen mot ett hållbart samhälle. Vi vill ta Sverige framåt med ett grönt, tryggt och jämlikt samhällsbygge där varje människa kan förverkliga sina bästa stämningars längtan. Vi är mitt uppe nu i ett enormt samhällsbygge och vi har det framför oss. Och där är alla ni som lyssnar här idag en mycket, mycket viktig del. Glöm aldrig det. Jag hoppas att ni är taggade att möta vägvalet om vilket Sverige vi vill ha. Det är jag. Lycka till och jag är helt övertygad om att ni får en fantastisk kongress. Tack SSU.